Hej gänget, jag har lite uppstigningshjärna. Så att jag har några saker till jag skulle vilja säga i förhållande till den videon som jag precis la upp, som jag kallar för serien som avslöjade. Jag pratar om Stargate SG-1 bland annat. Och det var ju det att den handlar om ganska mycket andra saker också än det som jag nämnde. Det är roligt att man inte kommer ihåg sådana grejer, men i alla fall. Så de tar ju upp även den enorma korruptionen inom politiken. Och de tar upp hur det påverkar deras, alltså US Air Force, militärernas arbete direkt. Med all den okunskap som de behöver fightas med och den, ja, men den makt som alltid tror sig veta bättre än andra människor och så vidare. Det är också väldigt, väldigt intressant. De tar också upp uppstigning, ascension. Jag fattar inte att jag inte kunde komma ihåg att nämna det ens en gång. Det är ju helt fascinerande. Men å andra sidan så tänkte jag att jag tar en paus från det snacket idag. Visst ser du. Men i alla fall, så det tar de också upp. De tar inte specifikt upp det här skiftet som vi är i just nu. Men det här med uppstigning och den typen av process kan ju göras på individnivå och har ju gjorts tidigare. Så att de tar upp den i olika faser också. Sen tar de upp även, jag pratade om att de tar upp teknologi som alltså har hållit sig från oss och den biten. Men också hur högteknologiska de som har levt innan oss faktiskt var. Det tar de också upp. Så att det ingår ju i hela den här historien av det de exponerar och det som har undanhållits från oss, så att säga. Så det är också väldigt intressant. Sen sa jag också fel i videon. Jag sa att Dr. Daniel Jackson var arkitekt, vilket naturligtvis inte stämmer. Han är arkeolog, såklart, och historiker. Så att, jag vet inte, min hjärna är inte riktigt med idag. Men sen vill jag också tillägga ett par saker till. Och det har ju, jag har ju sett att YouTube har börjat lagt annonser på mina videos. Vilket jag tycker är väldigt intressant, därför att min kanal fyller liksom inga kriterier för den typen av aktivering av annonser eller intäkter eller sånt där. Jag kan inte ens ansöka om det ännu. Man måste ha minst 1000 prenumeranter för att det ska kunna funka. Och det har jag ju inte. Jag ligger på 790 eller någonting. Så att de kör sitt eget race helt och hållet. Det är inte jag som har aktiverat någonting. Och när vi ändå pratar om prenumeranter så vill jag också säga till er som prenumererar, som tror att ni prenumererar och som vill prenumerera och som så. Jag har fått reda på att vissa har blivit inte avstängda, men alltså bockats bort ifrån min kanal, alltså utan att själv ha gjort det. Så att det är någon som har saknat, liksom, varför kommer inte dina videos upp längre? Och jag har hört det faktiskt från fler håll. Senast den här veckan träffade jag en god vän som bara, men jag har inte sett dina video på länge, liksom. Vad har hänt? Det kan mycket väl vara så att YouTube har helt enkelt gått in och rensa. Så att det är inte säkert att du är prenumerant längre. För att de håller på att jävlas lite grann med sina algoritmer och vad de nu håller på med vet jag inte. Men så det kan ju vara värt att ta en titt om det är så att du känner att du vill prenumerera eller om du har prenumererat på kanalen, att du bara dubbelkolla att du faktiskt fortfarande gör det. För det kan vara så att det har hänt någonting som är lite skumt. Så. Men det är ju inte första gången vi är med om det i alla fall. Samtidigt så är det ju lite dubbelmoral om det är så att de vill tjäna pengar på min kanal, men de vill inte att jag ska komma upp i prenumerationsantalet man ska ha för att man ska kunna, alltså det är så här, vad håller ni på med? Ja, så att säga, mycket skumt, men så är det. Jag vill att ni skulle veta om de här sakerna i alla fall, trots min ascension brain som jag har. Så hoppas att ni gillar videon som jag la upp idag, en serie som avslöjar, den är, serien är väldigt bra, videon är väl kanske så där med tanke på min extremt trötta status. Men hur som helst, trevlig helg på er. Hejdå!